Vi ska ta hem hela jävla kuppen. Okay. Ja. Liksom. Ja. Okay. Och best in show. Oh, yeah! Idag så ska vi ha ett som ett litet planeringsmöte inför typ vad vi ska ha på oss, vad vi ska heta. Hallå. Men om vi ska ta lite inspiration från de som redan finns, så finns det ju liksom Glade Dansken, det finns Pittsburgh Pirates, sen har vi de här klassiska vinnarlagen som BK Real och Salming. Googlar du nu eller? Nu är det Google som händer. Alltså vi vill ju vara ett tydligt lag. Att det ska synas att det är ett lag. Ja. Det är ju väldigt spretigt med idéer på ett sånt här möte, märker man ju. Och många har väldigt många tankar. Så att jag hoppas på att vi kan hitta ett sätt att landa i något av det här, så att vi kan börja med planeringen på riktigt. Och Vilma är ju våran lagkapten. Ja. Det skulle ju vara kul om vi alla klädde ut oss till Vilma. Ja. Jag blev ju kallad, i helgen att jag klär mig som en Pantamera-reklam. Den sved. Vi har gjort vår tenta, tror jag, dagen innan själva turneringen. Så det kommer ju kännas superhärligt att bara få liksom, springa fritt där. Liksom. Det kanske kommer bli ett ännu bättre spel då, tänker jag. Vi liksom släpper en ventil där och bara är helt galna. Jag handlar ju ganska mycket second hand. Mm. Vi kanske behöver gå på någon inspirationstripp. Nu kör vi. Okej, nu ska vi tänka någonting som är Vilma. Hawaii-skjorta. Då kan ju några köra liksom hängselshorts, ja. Några klänning, hängsel. Men vadå, vad är temat då? bröllopsklänningar! Oh my god, balklänning! Oj, den här var lite... Oj, vad fina! Jag tror att vi hamnade fel här. Vi har ju den här. Kanske inte riktigt rätt passform, jag vet inte. Snabbare! Oj. Det känns som att vi kom med en vag idé och så kom vi ut med inte något svar på den idén. Nej, men det var ju många idéer här. Vi fick testa mycket grejer. Dessvärre tycker jag väl inte riktigt att vi hittade det vi letade efter. Så jag är lite besviken faktiskt. Det är mitt ansvar att komma fram till ett tema nu som funkar liksom. Så att, det blir att fortsätta leta. Titta vad vi har! Oj! Wow. Det blir den här. Oh,